Finalen av Artist 2012 som arrangerades av Radio Eskilstuna 92,7 gick av stapeln i fredags den 25 januari på Gästis i Eskilstuna. Konferensiär var Peter Torsén alias Walter Kurtsson och finalisterna framförde två bidrag var. TV Eskilstuna var där och dokumenterade evenemanget som var mycket lyckat. Det här blir ju alltid en lite speciell intervju, det vet ju jag. För här har vi Walter Kurtsson heter det, eller hur? Ja, Walter Kurtsson från Torshälla och jag tycker att det är väldigt roligt på att Radio Eskilstuna har fått binga sig att men nu kan man göra. För att en sån här tävling, talangjakt efter att binga sig att det bara blir så att från tre stycken. Vad är det du ska göra här ikväll? Ja, egentligen så är det förhoppningen från början så sa de att jag Peter Torsén, han ska vara förhoppningen. Men då tycker jag så här, varför ska han vara fitt på förhoppningen? Kan väl i alla fall så att man gör. Jag förstår ju egentligen varför du är här. För att du är ju rolig man, så att du ska väl liva upp stämningen bland annat. Eller ser du dig som rolig man? Eller du är ju egentligen så här i vanliga fall. Ja, jag känner mig inte mer som rolig, jag är mer orolig va. För att det, man vet ju inte alls vad det är för människor, om det är fina människor. Eller jag är ju i förtjänst på ett pingat som man kan göra. Och det är som folk här, kolla här vad tjejerna är toka i mig. Här har vi en av mina största fyfans. Hon heter Lollo. Hon älskar Walter, ja. Hon kan bara gott att säga om Walter. Säg något gott om Walter. Att jag luktar gott. Gott. Ja. Ja, och att han är fin. Ja. Ja, nu kan det gå. Ja. Så att du har problem med att kvinnor ska klänga på dig så här när du direkt när du kommer ut med din fina konsumpåse här. Ja, då, det är därför jag har konsumkassen med mig med några tegelstenar som jag brukar bångla i huvudet på folk när de är för närgångna. Det är jobbigt. Och när de sticker mikrofoner i ansiktet på en, det är skitjobbigt. Och man måste hela tiden vara trevlig. Och man hela tiden vill man säga till folk att ni kan för fan sluta upp och tjata på mig att jag skämmer med radion och stänga av radion och låt spela Walter Kurtsson musik mera Walter istället för att göra något vettigt mera liv och komma ha det här. Jag tycker att det är Louisa Åkerberg, här sitter du i sminket innan du ska ut. Hur känns det nu? Lite nervöst, men kul. Vad fick dig att söka till den här artisttävlingen år 2012? Artist 2012? Det var mina kompisar som typ tvingade mig att söka. Alltså, jag hade ingen koll först att det var någon tävling. Men sen, det var de som kollade upp och så tvingade de mig. Typ så. Vad trevligt att du får allting fixat med hår och sånt. Hade du räknat med det innan? Nej, det hade jag inte. Men det känns jättebra nu. De andra artisterna, har du hört någonting hur de låter så här innan? De andra som ska köra? Ja, och de låter verkligen jättebra. Det gör de. Så det blir ingen lätt match att vinna då? Nej, det blir ju inte det. Nu är det väl inte direkt en fotbollsmatch det här, utan det är ju en sångtävling, så att det är lite speciellt. Men vi går ju efter sången i alla fall, och då har du inte dragit på dig några förkylningar och sånt där, utan du har hållit dig frisk under den här tiden då? Nej, alltså igår var jag hemma från skolan för att jag hade jätteont i halsen. Så det är väl inte så bra, men idag känns det bättre. Idag känns det bättre. Ja, men det låter bra. Du har ingen sån här... Nu sitter ju i och för sig de andra artisterna lite längre bort här. Nu ska vi smyga och säga lite. Du har ingen speciell taktik du kommer köra? Nej, faktiskt inte. Jag ska bara köra mitt bästa. Det är riktigt. Tack så mycket och lycka till. Tack. Emil Sort sitter här också i sminket. Hur känns det så här innan du ska ut på scen? Det känns helt okej faktiskt. Bättre än förväntat. Det här hör inte till vardagen va? Att du får sitta och bli uppsminkad så här. Eller du kanske har någon hemma också som gör det? Nej, det här är nog första gången jag blir sminkad faktiskt. Det är lite obehagligt men någon gång måste vara den första. Jag tycker det ser lite avkopplande ut så här innan man ska ut och någon pysslar om en. Ja, lite grann. Är du nervös? Nej, inte just nu, men det kommer säkert.
Du kanske också har kompisar här som kommer att lyssna på dig. Det brukar ju nästan vara det värsta det, om man har släkt och vänner eller kompisar. Ja, det kommer ju familj och vänner. Jag vet inte riktigt hur många det är som kommer. Det blir lite överraskning. Får jag se när jag står där uppe. Vad var det som fick dig att söka till det här Artist 2012? Det var min flickvän som hade rekommenderat att söka. Det var en ren slump bara att söka in. Det kändes lite så här halv oseriöst. Lite grann. Men ja, när man kommer så här långt, då får man ju köra. Har du också hört de andra som ska uppträda innan så här? Ja, det har jag. Har du någon speciell taktik inför det här? Nu sitter ju de och lyssnar lite, så vi kan väl viska lite om det. Nej, alltså jag tycker det ska vara fair and square liksom hela vägen. Jag tycker de låter jättebra och jag tycker alla tre förtjänar att vinna. Så du har ingen speciell taktik sådär? Nej, kör stenhårt på mitt bästa och sen... Ja, den som vinner, vinner. Må bäst en kvinna eller man vinna. Okej, jag önskar dig lycka till. Tackar, tackar. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Ja, här har vi en till som sitter vid sminkbordet. Det är den tredje artisten. Inte i den ordningen kanske det kommer i, men en av dem. Vad heter du? Emily Rössler. Hur känns det så här innan? Det är lite pirrigt, men det känns bra. Jag tycker det ser skönt ut med det där penseln som går i ansiktet. Det måste vara lite rogivande så här strax innan. Jo, men den är ganska len. Så det... jo, men det är bra. Hur kommer det sig att du anmälde dig till den här 2012-tävlingen, artist? Jag hade ju en spelning med mitt band. Så var det du som kom fram till mig och sa att jag borde ansöka. Och då gjorde jag det. Så det var jag som fick dig att söka på det här? Ja, det var det. Så jag är skyldig till allting, men jag hoppas du förlåter mig för det. Ja, det är helt okej. Vi får väl se efteråt vad du kommer att säga till mig. Men har du någon speciell taktik här nu innan då? Nej, inte direkt. Jag kör hårt. Ingen speciell andningsteknik eller något sånt där för att lugna ner nerverna? Nej, jag dricker lite vatten. Men du har klarat dig från förkylningar och sånt här? Inte riktigt. Jag var ju förkyld ett bra tag där. Men det börjar gå över nu. Så jag tror att jag är frisk. Så det är ingenting du känner av just nu? Nej, inte just nu. Hur känns det riktigt i nerverna nu då? Jag ser att benen börjar gå på dig. Är det verkligen som du säger att du är lugn? Nej, men jag är lite nervös. Men jag är ganska lugn. Lite ska man vara, för då presterar man lite bättre. Så lycka till nu. Tack så mycket. Den lyckliga och välförtjänta segraren var Lovisa Åkerberg, som emot sig i finalen hade Emil Sort och Emily Rössler, som båda fick dela på andra platsen. Vinnaren i Artist 2012 och 13 med, va? För det, ja, är Lovisa Åkerberg! Lovisa Åkerberg! Och då sätter vi naturligtvis på dig guldkronan som du får. Låt trycka upp den där lite grann. Lovisa. Och sen alla fotografer med... Ja, visst. Ja, nu står jag här med vinnaren. Alltså, det här är ju helt fantastiskt. Och vilka fina priser du står här med, Lovisa nu, Åkerberg. Hur känns det så här efteråt? Du var inte speciellt nervös innan, men hur känns det nu? Det känns jättebra faktiskt. Alltså... Jo, jag var faktiskt nervös innan. Jag var där, men nu känns det lättat och roligt. Så, ja, allt känns jättebra. Du har ju vunnit en Londonresa, så det är inte dåligt. Har du varit i London förut? Nej, jag har faktiskt inte det.
Så det känns jättebra att jag ska få åka dit. Någonstans där jag inte varit. Kan du prata engelska bra? Nej, jag kan ju inte. Alltså jag kan ju engelska, men jag är inte bästa betygen i engelska, om man säger så. Tyvärr. Men då får du ju dit och träna på engelska. Du vet väl att om du har något musikinstrument som du skulle vilja köpa, så kan du köpa lite billigare där. Många gånger är det så. Ja, jo, jag får ju passa på. Men det är klart, du spelar ju ett piano, så att det kanske inte är så jättebra att släpa med sig på flyget. Men ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker att det är fantastiskt att du tog hem det i alla fall. Och det känns bra för dig allting. Ja, det känns jättebra. Vad tror du kommer att bli så här? Du ska ju få spela in en skiva också. Ska du köra dina egna låtar då, eller kommer du köra någon covers? Jag tror jag kommer köra mina egna. Fast jag vet inte. Det får vi se. Du vet inte någon namn på låten än, utan det blir en överraskning för oss. Ja, kanske den jag körde idag. Jag får visa. Det var väldigt fin låten du körde, så att jag tror det är många som skulle vilja höra den. Ja. Ja, men det låter bra. Men nu ska du ha så jättetrevligt, och hoppas att du får en liten trevlig fortsättning på den här aftonen. Och jag vet inte, det blir lite fest nu med släkt och vänner. Ja, det hoppas jag. Så, ja. Vilka är det som är här? Det är mamma och... Berätta. Ja, det är mamma och kusin och grannar och kompisar. Typ dem. Hoppas du får en trevlig kväll. Fortsatt kväll. Tack. Tack själv.